Ser du ut i skogen och skrittar i månskenet? Tror det skulle vara lite bättre ljus, men min ficklampa, eller min mobil har ju en lampa, så det är ju praktiskt. Och det är lite läskigt här i mörkret för silver. Jag ser inte så mycket. Bäst att hålla sig till silver. Och, nej, det blev så här idag. Lite skritt, bara i skogen på Hackamore. Bra variation, väldigt hårt, halt. Men skrittar går i alla fall. Men jag säger silver. Ja. Vet du, du är så söt, Silver. Han var väldigt, väldigt bufflig idag. Alltså, seriöst. Han var så här helt attention whore, om man ska säga. Bara, här är jag, här är jag. Ville hela tiden att jag skulle kappa, gosa, jättesöt. Ja, nu får vi hoppas att jag kommer hem helskinnad. Gud, vad mörkt det ser ut på filmen. Det är faktiskt lite ljus med månen lite så, men man ser ju jättebra. Det är en bil. Åh, vad dåligt det syn. Lugn. Nej, allting blir så mycket läskigare med månskuggorna. Så jag inte kan visa dem bara. Ja, vi hörs väl senare. Vi får se om det blir någon film som jag lägger upp på bloggen där. Ja.